Katarina heter alltså jag, professor och digitaliseringsforskare och ansvarig för något som heter Forum för digitalisering som är ett 30-tal forskare och lärare som under ganska många år har då försökt nagla fast det här. Vad är det vi menar och vad är det vi tänker oss att det ska leda till? Det jag ska prata om här och nu det är lite grann som inleddes här. Tanken var att allt skulle bli så mycket enklare och bättre. och så. Men Då kan det vara bra att veta vad det är vi förväntar oss ska göra det här enklare och bättre. Och också vilka det är som gör det. Och Det har vi tittat på under en, under en tid här nu. Så jag ska försöka nagla fast det här. För precis som Johanna sa så eh, spelar det roll vilka som eh, har naglat fast någonting och inte. Ska jag ska dubbelkolla också med mitt gäng här, för på min skärm så ser det ut som att det är spegelvänt, men det kanske det inte är i sändning. <laughs> vad bra. Då kör vi då. På temat vad är och vem gör digitalisering? När jag tittar på det så tittar jag på det, vad det är för slags fenomen vi pratar om. Vi kan prata om digitalisering, eller vi kan prata om rättvisa eller lite allt möjligt. Men vad är det då vi pratar om? Och sen så tittar jag också på, vad det är det vi tänker oss att det ska ge? Varför håller vi på med det här? Och det har jag beforskat ur fyra perspektiv kan man säga. Det ena är, liksom, hur ser det här pratet ut? Och sen går det att nagla fast begreppet. Vilka är det som gör? Och slutligen, varför gör vi det? Så är ni beredda? För nu kör vi. Om ni har upplevt att det pratas väldigt, väldigt mycket om digitalisering så vill jag bara bekräfta att det precis är så. Det har ökat massor. Ni behöver inte se den här bilden så tydligt. men Det här är från regeringen.se. Där man kan gå in och titta på och söka på antalet instanser som ett begrepp eller ord nämns. Ungefär vid 2014 så pikade det här. Väldigt mycket mer pratade vi helt enkelt om digitalisering. Det är till exempel, vi kan jämföra om vi gör en googling på begreppet rättvisa på svenska. Ligger det ungefär på 2,9. Jämställdhet ligger på 3,9. Medan digitalisering då ligger på 8,7. Ni ser ju liksom att vi är väldigt uppsatta, upptagna med att försöka prata om det här på olika sätt. Det vi också gör när vi tittar på när det pratas om, är ju att titta på vad står det runt omkring? Och här kan man ju titta på det offentliga samtalet eller det politiska samtalet. Det vi ser är att det ofta står ordet måste i närheten. Så det här är uppenbarligen någonting som många uttrycker att det är något vi måste göra. Det det också står är att det måste digitaliseras. Här kommer min lilla första varningstriangel om vi ska prata om det här, hur vi möter digitalisering. För om någon säger åt oss att vi måste göra någonting, och vi ska digitaliseras. Då är det väldigt lätt hänt att vi känner att ah, det är någon annan som har sagt att jag ska göra det här. Och jag ska liksom utsättas för det här. Jag ska digitaliseras. Socialtjänsten måste digitaliseras. Skolan måste digitaliseras. Jag kommer återkomma till det här, men språket är viktigt. För det är väldigt annorlunda om vi möter det med att säga att ah, här på äldreboendet backen så jobbar vi med att digitalisera. Så vi digitaliserar för att. Bara språkligt hör ni vilken skillnad det blir. Så det är värt att notera. Går vi då vidare. så Det vi ser när vi studerar hur vi pratar om det. Det är att det numera är ett sånt här dominant begrepp. Det går nästan inte att skriva någon typ av framåtsyftande text policydokument eller handlingsplan eller för all del bara våran lilla förening, hur ska vi jobba framöver. Så smyger det här ordet sig in. Det det däremot gör är att det smygs in men sen översätts det inte. Vad betyder det här för oss? Hur, hur, vad spelar det för roll i vårt sammanhang? Vad är digitalisering för oss? För digitalisering är inte samma sak för alla. Så det är dominant. Men det är liksom oöversatt. Och det får sina konsekvenser. Det det framförallt ger är en slags otydlighet. Vi pratar förbi varandra. Så att någon tänker sig att de pratar om digitalisering. Så tänker en annan att den också gör det. Men man pratar om helt olika saker. Så att man liksom möts inte. Så här behöver vi ord och en slags begreppsapparat som gör att vi kan prata med varandra fastän vi kommer från olika positioner. Det leder ganska lätt till missförstånd. Att någon tror att det är en sak och så någon annan tror att det är något helt annat. Och det jag tycker är kanske är mest problematiskt, det är att vi förlorar kopplingen, när vi inte översätter det, så förlorar vi kopplingen till praktiken. Vad är det vi gör? Beroende på vart vi finns. Finns vi i en lokal ICA-affär? Finns vi på ett bibliotek? Finns vi i en skola? Finns vi i något industriföretag eller någonting? så behöver vi tänka oss vad är det är för oss i den kontext vi befinner oss i. Så vi behöver översätta det. Och om det där var pratet, hur vi pratar om det, så har vi också under en period försökt se, okej, okay, går det att ge en definition? Den det är inte en definition, men den formulering som många av oss använder idag det är ju att vi ska tillvarata digitaliseringens möjligheter. Men det säger ju inte så mycket om vad digitaliseringen i sig själv är. för någonting. Så det har vi pysslat lite med, att försöka se. Och då också ta en liten historisk ansats för att se har det förändrats över tid? Ser det annorlunda ut? Och Det som är lite spännande då, det är faktiskt att det går att hitta en slags definition. Här har vi i huvudsak jobbat med det som kallas för teknikfilosofi. För de har ju länge sysslat med att säga vad är teknik och vad är inte teknik. Så de har ju lång vana av det här. Och då kan man faktiskt säga att digitalisering... Ah, nu har jag fel ordning på bilderna. Hmm. Jag backar bandet. Uh, och Innan jag då avslöjar vad teknikfilosoferna säger är digitalisering så ska jag visa den här bilden. Uh, det här är ett, ett avtryck av alla texter som har skrivits inom vetenskapliga discipliner på databaser. Med ordet digitalisering någonstans. Den här artikeln är inte klar ännu så nu får ni lite uh, tentativa forskningsresultat. Den är i fel ordning här. Alltså det går i fel riktning. Så här går det i från det ljusgröna till det röda. Här ser vi hur det har förändrats över tid. Och skulle någon disciplin säga att de äger digitalisering, då är det faktiskt medicin. För de var först ut och de skrev mest, länge. Så De har ju liksom varit på något sätt myntare av begreppet digitalisering. Och Ni som är duktiga på blommor, ni vet att det finns något som heter fingerborgsblomman. Och det har det latinska ordet digitalis och det används i en slags hjärtbehandling. Det är inte riktigt det vi tänker på idag och det är inte heller så att våra medicinare står på barrikaderna och säger ”hallå, hallå, ni har hijackat vårt begrepp här”. Utan det här har ju förändrats över tid. Där vi ser att det ligger nu, det är faktiskt ett ganska så flummigt område där vi pratar om digital transformation. Och vi pratar om digitalisering ihop med förändring. Men vi utreder inte vad digitaliseringen är och det är inte alltid heller vi pratar om vilken förändring vi vill ha. Alltså är det ganska viktigt vilka som får fylla det här med någonting. För att hjälpa till här då med det här ifyllandet så ska jag ta mina teknikfilosofer och så ska jag säga att digitalisering då är lika med 3 S. Jag ska förklara det lite tydligare för jag tror inte den där ekvationen är så behjälplig. Men det är lätt att komma ihåg. Digitalisering är lika med 3 S. Och då är det första s -t. det är de här sakerna. Det är alla... Datorer, mobiltelefoner, eh, alla digitala artefakter som vi har runt omkring oss. Och det som finns i dem, appar, och programvaror och annat. Det är oftast det som de flesta av oss tänker på, det är prylarna. faktiskt. Och det är en ganska så enkel mänsklig anledning därför att de ligger utanför oss och vi kan liksom titta på dem och ibland till och med ta på dem. Men digitalisering har ytterligare en dimension. Och det är eh, sätten. Vi har prylarna, men sen gör vi saker på nya sätt. Vi betalar räkningar på nya sätt, vi har kontakt med familjen på nya sätt och nu kör vi konferenser på nya sätt. Eh, det vi ska komma ihåg då det är att om vi tänker på ett slags digitaliserat eller tekniskt sätt att göra någonting på, då ska det faktiskt vara bättre och mer ändamålsenligt. Och i det här fallet är det ju ändamålsenligt att vi kan klara av att ha en konferens fastän vi inte kan vara på plats. Och det fyller det, det behovet. Det jag ser som ett litet problem är att vi ofta tänker oss att det enda enliga med digitalisering är bara effektivisering. Och det är absolut inte bara. Det finns många andra sätt att göra bra saker på. Den tredje då, det är samhällsnivån. Och det är lättast att förstå när vi pratar om industrialisering. För Då tänker vi inte bara på ångmaskiner och annat. Utan då tänker vi på att hela samhället förändras. Vi flyttade in till städer, vi bodde annorlunda vad det gäller familjesammansättningar. Vi arbetade annorlunda, vi gick till en arbetsplats från att ha haft arbetsplatsen hemma. Så att, så, att, så att Tunga samhällsinstitutioner förändrades under industrialiseringen. Och digitaliseringen är precis på samma sätt. Det är många tunga samhällsinstitutioner som förändras. Så att Digitalisering är multidimensionell. Den har tre dimensioner. Och Det ska vi komma ihåg. Så Digitalisering är lika med tre S. För det har lite bäring på det Johanna sa tidigare. Vilka är det som får med att fylla det här med ett innehåll? Jag kommer att återkomma till det. Ja. Då tar vi det där med görandet. Då. Jag har pratat om pratet och sen pratat om begreppet och gett er ett förslag som vi kan säga att många eh, teknikfilosofer och forskare är överens om. Eh, så handlar det om vilka är det då som gör? Vilka tror vi vet? Vilka gör? Och vad gör de i så fall? Och då har vi tittat på det genom att bland annat titta på vilka som regeringen har utsett sedan 1994 att sitta i IT-kommissioner och digitaliseringsråd och annat. För då tänker man att ja, men de borde ju vara de som verkligen vet. Och så har vi tittat på, har de delar de här några slags egenskaper? Alltså så att vi kan tänka oss att ja, men det är de här som kan det här med digitaliseringen. Och då är det en, en sak som sticker ut hos det här gänget. Vi håller på nu med en, ytterligare en studie för att titta på en annan sån här nyckelgrupp kring digitalisering. Eh, vad de eh, har för egenskaper. Och det verkar som att det här mönstret upprepar sig. Och då handlar det om Många av dem bor och verkar i Stockholm. De kan vara uppväxta någon annanstans, men de har flyttat till Stockholm. och Många av dem har också pluggat i Stockholm. Och det gör ju någonting med att i deras vardag så upplever de ett storstadsperspektiv. Och ni som då sitter i landsbygd och glesbygd kan ju tänka att mm, det kanske är lite förklaring till att vissa frågor inte hamnar in i digitaliseringen lika enkelt. Något annat som de delar, det är det här. Det är att de har en utbildningsbakgrund som ingenjörer, datatekniker, systemvetare och ekonomer. Och då är det det man kan. Och Om ni tänker på det här jag sa alldeles nyss, att digitalisering har tre dimensioner. Det är både prylarna, sätten, ändamålsenliga sätten och hela samhällsförändringen. Så är det ju så att Har du den här utbildningsbakgrunden då kan du en del av de här dimensionerna, men du kan inte alla dimensioner. Jag är ansvarig för ett civilingenjörsprogram i IT-förändringsledning. Jag vet vad vi lyckas trycka in på de här fem åren och inte. Så Om vi tar det här då. Digitalisering har de här tre dimensionerna. Det är ett multidimensionellt fenomen. Och så lägger vi på det här som jag visade alldeles nyss. Att när vi då tittar på vilka som får tolkningsföreträde så är det de här ingenjörerna, teknikerna och ekonomerna. De är ju jätteduktiga på framförallt att skapa nya saker. Men också, framförallt att titta just på effektivisering, optimering. Att göra saker mer effektivt. Så att, att det ofta blir just det innehållet är inte så märkligt. För det är lite grann de som får vara med och fylla det här. Men när vi tittar på digitalisering som fenomen att det har tre dimensioner, så finns ju hela det här gänget som kan väldigt mycket om hur ett samhälle hänger ihop eller hur ett samhälle går isär. Eller för all del hur man minskar ångestnivån hos en äldre människa på ett äldreboende. Eller hur man lär en liten kille att bli en riktigt engagerad demokratisk medborgare. Eller hur eh, kulturen kan få oss att förstå svåra och hotande sammanhang. De är ju inte med, kanske, i lika stor utsträckning. Så att det innehållet får liksom inte komma in i digitaliseringen. Och här skulle jag säga att det här är ett viktigt uppdrag vi har att se till att minska det här gapet. Och det är också därför jag väljer att prata jättemycket om digitaliseringen. Försöka förtydliga det så mycket som möjligt. För kan vi vara överens om att det har de här tre dimensionerna då kan vi också vara överens om att vi är fler som kan någonting om digitalisering. Vi är fler som kan fylla det med någonting annat. Så det vill jag att vi tar med oss. Eh, med det som bakgrund, då, att vi faktiskt är fler som kan vara med eh, och fler som kan någonting att lägga i den här eh, oöversatta digitaliseringsberättelsen, så handlar det också om, tycker jag, att stärka oss allihopa. Eh, att vi kan få vara delaktiga i det här ifyllandet. Att vi också har ett lite bättre självförtroende. att Bara för att vi inte kan prylarna eller kan optimering och effektivisering så kan vi ju någonting annat som också behövs tas med. Och Det gör faktiskt att digitalisering blir mycket mer spännande när vi sedan ska skapa och designa det här. Det blir ett helt annat designutrymme som vi uttrycker oss som. Men då behöver vi vara fler som både tränar och tar eh, värderingsförmågan. Och de som nu är i de här rummen de behöver träna på att släppa från sig värderingsförmågan. Eh, för att det är inte för att man är elak som man är där och fyller med sitt innehåll. Utan det är ju för att det är det man kan. Och det är det man är riktigt bra på. Men då bör man också tänka att mm, jag kanske inte är bra på allt det här. Jag behöver ta lite hjälp. Ett annat sätt, förutom att få en sån här lite enklare definition att hålla sig i, att öka sitt digitala självförtroende, det är faktiskt också att tänka på det i termer av lite så där teknik, terapi. Att jag kan jobba lite med mig själv, hur jag möter teknik och hur jag upplever det. Och om jag kan göra någonting i det som gör att jag känner mig tryggare. Det här har jag forskat på sedan väldigt lång tid tillbaka faktiskt. Och det här är min gamla avhandling som ni nu ser en bild av. Där jag tittade på vad har vi för relation med teknik. Och den avhandlingen kom sedan att heta Technotherapy så teknikterapi. Där vi ofta har en föreställning om att det här hänger ihop med ålder och kön och annat eller vilken position vi har på jobbet. Där jag såg att det var inte så enkelt. Utan det handlar om hur vi har mött teknik när vi var små. Hur vi introducerades, hur vi tilläts att vara med och peta på eller göra saker med. Och grovt kan man säga att jag fann att vi rörde oss kring två axlar. Den ena axeln handlar om att vi känner oss överordnade. Tekniken finns till för mig. Eller underordnade. Jag finns nog nästan till för tekniken. Och så den andra axeln var lite grann hur vi då sen agerar. Aktiva eller passiva. Är vi då en överordnad aktiv person, då tänker vi tekniken finns till för mig. Funkar den inte, då ser jag till att agera på det. Dels antingen fixa själv, eller förvänta mig att det ska finnas några som kan fixa det här åt mig. Då man är man överordnad aktiv. Överordnad passiv, då tänker man att tekniken finns till för mig. Men jag väntar lite, för jag tänker att det är fler som upplever de här problemen. Så att det här kommer någon att ta tag i. Jag har ingen brådska just nu. Men jag tänker att det kommer lösa sig. Är man underordnad, passiv, då vill man mest gå och gömma sig. Och hoppas att ingen ser att jag tycker det här känns jobbigt. Att jag ska anpassa mig. Och det här funkar inte i mitt arbete. Det faktiskt blir så att jag jobbar med både det digitala och det icke-digitala. Eller, de har tagit ifrån mig det icke-digitala, så måste jag göra det digitala, men det känns inte bra i mig. Eller så är man då underordnad aktiv. De här brukar få åka på kurs. Digital mognadskurs. De behöver gå i någon kurs, tycker många eh, verksamhetsledare. För att det de är riktigt bra på, det är ju just det här, att identifiera när digitaliseringen, prylen är inte bra nog. Eh, sättet kanske är digitalt tekniskt bra, men det anpassas inte till oss. Vi jobbar inte med effektivisering, till exempel. vi kanske jobbar med något annat. Och jag upplever inte heller att det svarar på någon faktisk samhällsutmaning. Och då är de jätteduktiga på att verbalisera det här. Problemet är att chefer brukar tycka att det är jobbigt för att de går runt och pratar Men den här skitprylen funkar ju inte. Och varför håller vi på med det här? Det leder väl inte till någonting? Och Är det här viktigt? För mig när jag jobbar med designprocesser så älskar jag de här. För de är så duktiga på att hitta behoven och hitta vad som är problemet. Problemet är bara att när vi designar teknik eller när vi implementerar teknik så väljer vi oftast de här dominanta överordnade. För det är de som kommer säga så här, ja, men jag kan vara med i den där fokusgruppen. Eller jag kan vara digital champion. Och de har en helt annan relation med teknik. Så här behöver vi tänka lite grann på att vi har olika relationer. Och vi känner olika. Och vi har olika roller i det. Och alla behövs. Och Sen är det inte så att de här rollerna eller relationerna är statiska. Utan det beror lite på vilket sammanhang vi är i. Så att man kan känna efter. Vad är med jag i, den här, i det här sammanhanget? Hur känner jag? Vad har jag för relation till digitalisering i just det här sammanhanget? Och se också att det här är värdefullt. Alla de här positionerna är värdefulla. Vi kan olika saker. Mm. Då kommer vi till den här sista. Då. Jag har pratat om hur det låter när vi pratar om det. Vad är det egentligen vi pratar om? Vilka är det som gör det? Och vilka som inte känner sig att de är inbjudna. Och så sa jag slutligen att jag ska prata om också, vad är anledningen Vad är ambitionen? Varför håller vi på med det här? Och Då behöver vi backa bandet lite grann och prata om teknik generellt. Teknik och samhällsförändring. För digitalisering är ju inte på något sätt historielöst. Man kan ju tro det ofta idag, att det liksom bara kom någon gång på 90-talet ut tomma intet. Men det gjorde det ju inte, det har ju en bakgrund. Och bakgrunden är mycket av det här. slutet på 1700-talet så hade vi ett antal olika samhällsutmaningar som främst handlade om naturens begränsningar för oss. Det var för kallt, det var för jobbigt att få fram mat, det tog för lång tid att åka någonstans. Och då satte vi igång att försöka lösa de här spännande utmaningarna tyckte då många ingenjörer. Eh, och kom fram med många intressanta lösningar. Mycket av det vi idag pratar om som ett industrialiserat eller modernt samhälle. Och Det kan vi vara överens om, att det är mycket med det här som har gjort det bättre för oss. Eh, det är varmt i våra hus eh, och vi får mat eh, utan att slita tolv timmar om dygnet och så vidare och så vidare. Men det är också så att vi fick det här. Vi fick hållbarhetsproblem. Och gör man då en lite mer historisk exposé så kan man se att det som hängde med samtidigt som industrialiseringen, det var det vi kallar för expertsystemen. Det vill säga att vi gav vår tillit till ett antal experter. Och hör och häpna, de var ungefär de samma som vi nu ger tillit till. Ingenjörer och ekonomer. De är ju superduktiga på sina grejer, men de behöver faktiskt hjälp. De behöver hjälp att fylla det här. för Annars så finns det risk att vi gör samma misstag igen. Att om 300 år så har vi digitaliseringens hållbarhetsutmaningar. Kanske inte de här som vi har nu, utan några helt andra. Men de kommer att komma. Så det här med att balansera kompetensen. Att och känna att vi har eh, allihopa ett, en viktig roll att fylla. För det här handlar om samhällsförändring. Vad är det för samhällsutmaningar? Och det vi kan se, apropå allt det vi står upp i nu med Corona eh, och vad är det som är normalt och inte normalt, så kan man åtminstone säga att det är som några av de här maktordningarna som vi har tagit för givet, patriarkatet eller effektivisering, enbart kortsiktig eh, lönsamhet eller någonting annat, eh, det är någonting som vi på olika sätt behöver bråka lite med nu när vi gör digitalisering. Vi behöver vända och vrida på de här stenarna. för Annars finns det risk. Digitaliseringen är jätteduktig på att bara reproducera normer. Att öka bara farten exponentiellt i normerna. Så här behöver vi bråka lite grann och fundera lite mer över vad är vår tids utmaningar? Vad står vi inför? Då ska jag se, jag hoppas att jag hinner med det här. För vi har gjort ett projekt där vi har pratat med unga människor, barn, om vad de ser för utmaningar när vi bad dem fylla digitaliseringen med innehåll. Men innan jag avslöjar det så ska jag återkomma då till det här med värderingsmakt. Vilka har makt att göra värderingen om vad som är viktigt? Och då tänker jag att Här behöver vi jobba mycket mer inkluderande. Och Tips nummer ett är att vara noga med pratet. Säg inte att något måste digitaliseras. för Det kommer liksom bara bakhuvudet och så känner man direkt att nej, jag är inte med i det här. Så säg hellre vi digitaliserar för att. För då måste vi lyfta den här frågan. Varför gör vi det här? Var inte heller endimensionella. Se till att när ni pratar om digitalisering bjud in kompetenser som kan kanske då, eh, inte bara alla tekniska akronymer eh, utan också kan seta, vad är det vi och försöker göra, vad är det som är ändamålsenligt här? Och vad är det för samhällsutmaning vi är ute efter? För att vi bygger vårt framtida samhälle nu. Inkludera då också fler positioner och fler kompetenser. Se till att ni inte blir, eh, att ni har en sån här obalans i kunskapsbasen hos dem som får vara med och göra, fylla digitaliseringen. Erkänn maktordningar. Titta på makt. Jag brukar säga att det finns ingenting så kreativt som maktstudier. Det är det här förgivettagandet, det här normala fallet, det är det som oftast hindrar oss från att vara kreativa. Och fundera över de här riktiga utmaningarna. Vad är aktuellt i er miljö, där ni står? Oavsett om ni är en byförening eller om ni är ett stort, ett stort sjukhus. Vad är det som är er kontext? Hur översätter ni utmaningarna som vi, ni vill lösa med digitalisering? Och tänk på att det inte bara blir besparing och effektivisering. Utan tänk på att det ska vara ändamålsenligt. Det ska handla om förbättringar. Där effektivisering kan vara en jätteviktig del. Men det räcker liksom inte hela vägen. Utan då behöver vi effektivisering för att vi till exempel eh, har ett sämre skatteunderlag eller någonting annat. Så, och då, då förstår vi det på ett annat sätt. Och sen också ett tips. De här prylarna som vi har kan vara väldigt användbara, funktionella. Men de kanske inte är så användvärda. Det är ett begrepp som en person som heter Efterring har väntat för ett bra länge sedan. Som jag tycker är väldigt viktigt. För det ska ju skapa ett mervärde. Saker kan ju liksom fungera hur bra som helst. Men det är inte säkert om de skapar ett mervärde. Så kommer vi till det här då. De här barnen. Jag har lovat dem att säga det här i alla sammanhang. Så jag kommer trycka in dem till er nu också, för jag tänker att det sitter en massa vuxna nu och lyssnar. Vi gick ut eh, i mellanstadieskolor och sa att vuxna pratar jättemycket om digitalisering. Och ni vet, Om ni har jobbat i skolsammanhang så vet ni att det är inte är så lätt att attrahera eh, mellanstadiebarn. De är ganska så härdade. Så de var ganska ointresserade. Och så sa vi, ah, fast de, de har inte riktigt koll på vad det är. Och sen bara, fast det verkar vuxna hålla på med ofta. De, de verkar tro att bara för att de är vuxna så har de koll på läget. Jaha. Så alltså sa jag det att, men vet ni... Det läggs... Lite beroende på hur man vill räkna. Nu, vill, nu är det många vi vill sluta räkna. Men 2017 tror jag det var när de räknade senast. Då låg det ungefär på 45 miljarder per år som vi lägger skattepengar på digitalisering. Då bara, barnen bara va? Och de vet inte riktigt vad det är eller varför. Det verkar jättekonstigt. Eh, Tanten, vi, vi vill hjälpa till. Mm, vi, vi måste nog hjälpa de här vuxna. Och då satte de igång och jobbade jättemycket med eh, då, vad digitalisering är eh, för dem. Eh, och framförallt vad vill de fylla det med. Och då är det det här. Om ni tror att Greta Thunberg är ensam så tror ni väldigt fel. Det var, det var riktigt jobbigt att möta alla de här mellanstadiebarnen som säger att Men du, Tanten, vi vet inte ens om vi blir lika gamla som du. Vadå barn och barnbarn? Ingen aning. Jag kanske bara ska tänka på mig själv de tio närmaste tio åren. Eller hur ska jag förhålla mig till det här? Så det här med framtid är väldigt viktigt att vi funderar på. Det är en utmaning vi har nu. Att känslan av framtid kanske inte alls är likadan ut. Så klimatfrågan, glöm inte den. Det andra är det här. Det är jag-utveckling, identitetsutveckling. Jag tror säkert de flesta av er har hört att mentala ohälsan stiger bland barn och unga. Och när vi lyssnade på dem så ligger nog lite av det i just det här. Att bli någon idag är nog svårare än vad det var för oss. Alla generationer har sina utmaningar. Men de här finns, liksom, apropå där jag började det här existentiella. Vem är jag? Vart är jag? så är det någonting som de lever med hela tiden. De skapar sin identitet i både den fysiska världen och den virtuella världen så mycket tydligare än vad vi gör. Vi har liksom med oss en identitet när vi möter det virtuella och digitala. Men de gör det nu. Så de hade jättemånga intressanta exempel på hur digitaliseringen skulle kunna hjälpa till med jag-utveckling. Så att man inte behöver må så dåligt. Så tips då från barnen om vad vi har för samhällsutmaningar som digitaliseringen borde ta tag i så är det klimatet och jaget. Men ni ska naturligtvis hitta era egna. Och se till att både ni själva, men också när ni möter andra ser att det är inte bara de här kompetenserna vi tror som vet vad digitalisering är. Utan det är många, många fler av oss som kan de här tre dimensionerna av digitalisering. Ja, jag lyckades. Jag fick in barnens, klimatet och jaget. Så att Nu lämnar jag över till dig, Johanna, om vi har några frågor.